Lektion 1. Planera ett besök. Morgon Anna, jag tror att ett 2-veckors-besök skulle vara perfekt för min resa. Hej John, det låter perfekt. Det ger dig gott om tid att utforska. Exakt. Jag vill njuta av kulturen och besöka viktiga attraktioner. Du behöver en balanserad resplan för att få ut det mesta av din tid. Rätt. Jag kommer att ha med både kända platser och dolda pärlor. Bra idé. Det kommer att ge en väl avrundad upplevelse. Ska jag boka boende i förväg? Ja, speciellt under högsäsong för att säkra de bästa alternativen. Bra poäng. Jag vill ha en bekväm plats att koppla av efter att ha utforskat. Komfort är nyckeln. Dessutom kan du överväga lokala matställen för autentisk mat. Absolut. Jag ser fram emot detta äventyr. Du kommer att ha en fantastisk tid. Planering är halva nöjet. Lektion 2. Rökningsregler. Hej Anna, visste du att du inte får röka på många offentliga platser nu? Hej John. Ja. Många städer har infört strikta regler. Det är en betydande förändring. Vad tycker du om dessa lagar? Jag tror att de främjar hälsosammare miljöer för alla. Jag håller med. Det minskar också exponeringen för passiv rökning. Exakt. Folkhälsan ska alltid prioriteras. Finns det särskilda områden för rökare nu? Ja, vanligtvis finns det specifika zoner borta från offentliga utrymmen. Det är vettigt. Den balanserar rättigheterna för rökare och icke-rökare. Ja, det handlar om att hitta en kompromiss som fungerar för alla. Jag är glad att se framsteg på detta område. Jag också. Det är ett steg mot ett renare och hälsosammare samhälle. Lektion 3. Väderprognoser. Hej Anna, jag har inte hört några prognoser för regn på sistone. Håller tummarna för att det är klart. Hej John, det hoppas jag också. Perfekt väder gör allt roligare. Exakt. Har du några planer för helgen om det blir fint? Ja, jag vill gå på vandring om vädret tillåter. Hur är det med dig? Jag funderar på en picknick i parken. Det skulle vara fantastiskt att koppla av utomhus. Det låter härligt. Har du kollat efter några händelser som händer i parken? Inte än, men jag ska kolla upp det. Ibland har de levande musik eller matstånd. Det skulle vara en trevlig bonus. Utomhusevenemang skapar alltid en rolig atmosfär. Absolut. Då håller jag tummarna för bra väder. Jag också. Låt oss hoppas på sol och en trevlig dag. Lektion 4. Mötesarrangemang. God morgon Anna. Definitivt, vilken tid ska vi sikta på att komma till mötet? Hej John, låt oss sikta på 19:00. Det borde ge oss tillräckligt med tid att förbereda oss. Perfekt. Ska vi komma lite tidigare för att lägga upp presentationen? Ja, att anlända 15 minuter för tidigt skulle vara perfekt för några sista minuten-justeringar. Håller med. Har vi allt klart inför mötet? Nästan. Jag behöver bara avsluta några bilder och skicka dem till dig. Stor. Jag kommer att granska dem när du skickar dem. Låter bra. Samarbete är nyckeln till att se till att allt går smidigt. Absolut.
Jag är spänd på att se hur det hela blir. Jag också. Jag tror att det kommer att bli ett lyckat möte. Lektion 5. Möteskostnader. Hej Anna, för fika under mötet. Finns det några extra avgifter för att använda mötesrummet? Hej John. Ja, det kan tillkomma en liten avgift för förfriskningar. Det är förståeligt. Ska vi ta med det i vår budget? Definitivt. Det är viktigt att ta hänsyn till alla potentiella utgifter. Jag ska anteckna det. Hur är det med snacks? Snacks kan också medföra kostnader, så det är klokt att förbereda sig därefter. Bra poäng. Jag vill se till att alla trivs under mötet. Komfort kan öka produktiviteten och hålla alla engagerade. Jag kommer att sammanställa en lista över möjliga förfriskningar att diskutera senare. Bra idé. Låt oss göra det till ett minnesvärt möte för alla. Lektion 6. Street Food Experience. Morgon Anna, för Street Food. De erbjuder ett brett utbud. Vad är din favorit? Hej John. Jag älskar att prova lokala specialiteter. De är ofta så smakrika. Absolut. Det är ett bra sätt att uppleva kulturen på en plats. Ja. Har du testat någon ny streetfood nyligen? Jag provade några läckra tacos från en foodtruck förra veckan. Det låter fantastiskt. Jag har hört att foodtruckarna är fantastiska. Det är de verkligen. Jag tror att jag definitivt kommer att kolla in mer under mina resor. Du borde. Varje region har sina unika erbjudanden som är värda att utforska. Jag ser fram emot att vidga mina kulinariska vyer. Du kommer att ha en härlig tid att upptäcka nya smaker. Lektion 7. Akademisk forskning. Hej Anna, jag hörde att någon som forskar vid en akademisk institution kallas akademiker. Hej John, det stämmer. De spelar ofta en avgörande roll för att främja kunskap. Vet du vilken typ av forskning de vanligtvis fokuserar på? Akademiker kan specialisera sig inom olika områden, från naturvetenskap till humaniora. Det är intressant. Det måste vara tillfredsställande att bidra till deras områden. Absolut. Deras arbete kan leda till betydande genombrott och upptäckter. Jag beundrar deras engagemang för utbildning och forskning. Jag också. Det krävs passion och engagemang för att sträva efter akademisk excellens. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om de olika studieområdena. Det finns så mycket att utforska. Varje disciplin har sina unika utmaningar och belöningar. Lektion 8. Mötestid. Hej Anna, vilken tid funkar för dig att träffas? Hej John, vad sägs om 9 på morgonen? Vi kan slå publiken på det sättet. Det låter perfekt. Jag föredrar tidiga möten för att undvika distraktioner. Definitivt. Dessutom har vi hela dagen framför oss. Exakt. Ska vi slutföra dagordningen innan mötet? Ja, att ha en tydlig agenda kommer att hålla oss fokuserade och produktiva. Jag ska skriva ut det och dela det med dig senare idag. Stor. Jag lägger till punkter som jag tycker är viktiga också. Låter som en plan. Jag ser fram emot det. Jag också. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans. Lektion 9. Tekniska problem. God morgon Anna.
Jag hoppas att de fixar internet snart. Hej John, det hoppas jag också. Det är bara frustrerande när det går ner oväntat. Exakt. Jag var tvungen att boka om mina möten på... Det är irriterande. Har du kontaktat tjänsteleverantören? Det är bra att höra. Låt oss hålla tummarna. Inte jag heller. Det är svårt att vara produktiv utan en pålitlig anslutning. Ja, jag är säker på att det kommer att bli det. Låt oss vara positiva. Lektion 10. Matlagningssteg. Hej John. Steg 1 är att tillaga nötfärsen och blanda den med marinarasåsen. Ja. Att lägga till vitlök och lök kan förbättra smakerna avsevärt. Absolut. Bryning ger djup till smaken. Koka den i cirka 5-7 minuter tills den inte längre är rosa. Perfekt. Låt mig veta hur det blir. Lektion 11. Medkänsla och tacksamhet. Hej John, det är ett djupt ämne. Det kan verkligen berika våra liv. Ja, att erkänna vad vi är tacksamma för kan förbättra våra perspektiv. Jag för en tacksamhetsdagbok för att reflektera över mina välsignelser. Det är en enkel men kraftfull praxis att odla positivitet. Det är transformerande. Det hjälper till att fokusera på de positiva aspekterna av livet. Lektion 12. Utforska matalternativ. Hej Johan, det är intressant. Jag älskar sötpotatischips. Ja, och de har en unik smak. Har du testat palsternackachips? De har en sötare och jordigare smak, vilket är förtjusande. Tarochips är krispiga och har en mild smak. De är också väldigt populära. Det gör jag. Jag skickar det till dig senare. Lektion 13. Mataffärsmöte. Hej John, visst. Låt oss träffas i mataffären. Vilken tid fungerar för dig? Låter bra. Har du en lista klar?
Stor. Det är alltid bra att ha en lista för att hålla fokus. Sann. Planerar du att testa några nya recept den här veckan? Jag skulle gärna höra om dem när vi handlar. Lektion 14. Vulkanisk aktivitet. Hej John. Ja. Det är fascinerande hur vulkanisk aktivitet formar landskapet. Och de lockar också många turister som är sugna på att se vulkanerna på nära håll. Har du någonsin besökt en aktiv vulkan? Du borde gå. Upplevelsen är oförglömlig. Det låter som ett fantastiskt äventyr. Lektion 15. Jordbrukets historia. Hej Johan, det är spännande. Vad fick du reda på? Ja, och arbetsvillkoren var ofta hårda för många arbetare. Absolut. De arbetade mycket hårt under utmanande omständigheter. Definitivt. Att förstå detta kan hjälpa oss att uppskatta modernt jordbruk. Det är det verkligen. De lärdomar vi lär oss kan forma en bättre framtid. Lektion 16. Icke-rökare initiativ. Hej John. Ja. Jag är glad över att se förändringarna som börjar 1 september. Det är rimligt. Det är bra att det finns stöd för dem som vill sluta. Definitivt. Det handlar om att skapa en hälsosammare miljö för alla. Jag också. Kollektiva insatser kan leda till betydande förbättringar. Jag skulle älska det. Lektion 17. Musik och rörelse. Hej Johan, jag förstår verkligen. Musik har ett sätt att komma in i din själ. Exakt. Det är terapeutiskt att släppa loss och njuta av takten. Jag älskar upbeat popmusik. Det lyfter alltid mitt humör. Jazz är fantastiskt. Den har ett unikt sätt att koppla ihop med känslor. Jag skulle älska det. Musik är ett bra sätt att knyta an.
Lektion 18. Tropiska frukter. Hej John. Ja. De är så uppfriskande, särskilt på sommaren. Jag älskar papaya och passionsfrukter. De har så unika smaker. Jag gillar också guava. De är goda i smoothies. Du borde prova det. Det tillför en fin sötma. Definitivt. Tropiska frukter kan förgylla vilken måltid som helst. Lektion 19. Roliga berättelser. Hej John. Nej. Vad hände? Det låter roligt. Hur lyckades hon ta sig ner? Nej då. Det måste ha varit en riktig syn. Det är vad vänner är till för. Fanns det bilder? Jag kan bara föreställa mig det roliga ni alla hade. Lektion 20. Kaffeinställningar. Hej John, jag är mer av en espressomänniska, men idag känner jag för att testa något annat. Kanske en cappuccino. Jag älskar den skummande mjölken på toppen. Brukar du tillsätta socker eller dricka det svart? Det är ett bra val. Jag gillar lite sötma i min. Jag älskar att fika på morgonen. Det kickstartar min dag. Lektion 21. Sätt upp mål. Hej John, jag får den känslan. Har du satt upp specifika mål för dig själv? Det är viktigt att ha tydliga mål. Vad siktar du på? Det är fantastiska mål. Har du gjort en plan? Konsekvens är nyckeln. Kanske kan vi hålla varandra ansvariga. Absolut. Vi kan motivera varandra att hålla sig på rätt spår. Lektion 22. Cirkusupplevelsen. Hej John. Nej. Hur är det med honom? Uau, det är modigt. Vad fick han dem att göra? Det låter spännande. Kysste han lejonen också?
Det är otroligt. Det måste krävas mycket mod för att göra det. Det är fascinerande hur artister bygger så starka band med djur. Lektion 23. Nyhetsskällor. Hej Johan, det är intressant. Tror du att det fortfarande är aktuellt idag? Sann. Online-nyheter kan uppdateras direkt. Vad föredrar du? Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag tycker om att läsa olika perspektiv. Tror du att tryckta medier så småningom kommer att försvinna? Jag håller med. Det är något speciellt med att hålla en tidning i händerna. Lektion 24. Sekretess på sociala medier. Hej John, det är en bra idé. Det är viktigt att vara försiktig på nätet. Det är klokt. Det är lätt för information att spridas snabbt. Jag också. Tror du att folk inser riskerna? Det är viktigt att utbilda andra om integritet på nätet. Låt oss diskutera sätt att främja säkra metoder för sociala medier. Lektion 25. Kundtjänstetikett. Hej John, det låter intressant. Vad lärde du dig? Absolut. Ett välkomnande beteende kan göra stor skillnad. Definitivt. Personlig service får kunderna att känna sig värdefulla. Jag tror att det är viktigt att lyssna på kundernas behov. Ja, och det kan leda till långsiktig kundlojalitet. Lektion 26. Frukostval. Hej John, jag njuter ofta av rostat bröd med smör och en kopp kaffe. Ibland. Jag gillar att lägga till frukt eller yoghurt för variation. Havregrynsgröt är jättegott. Det håller dig mätt längre. Jag älskar ett starkt svart kaffe på morgonen. Båda alternativen är läckra. Allt handlar om personlig smak. Lektion 270. 4 milstolpar.
Hej John, absolut. Att fira prestationer ger glädje. Ja, och det uppmuntrar oss att sträva efter mer. Jag älskar att ha en liten sammankomst med vänner och familj. Det är en bra idé. Det är skönt att unna sig själv. Ja, och det stärker våra kontakter med andra. Lektion 28. Sears Tower. Hej John, ja. Det är en sådan ikonisk byggnad. Visste du att den är 442 meter hög? Det är imponerande. Utsikten från toppen är hisnande. Jag njuter av att se hela staden utspridda nedanför. Det känns som en annan värld där uppe. Ja. Jag tog några under mitt besök. Det är ett fantastiskt minne. Du kommer inte ångra det. Det finns så mycket att se och göra i staden. Lektion 29. Resplaner. Hej John, inte än. Jag undersöker fortfarande alternativ. Hur är det med dig? Det låter fantastiskt. Några specifika länder i åtanke. Absolut. Det italienska köket är min favorit. Har du någonsin varit? Det är de verkligen. Du bör prova äkta pasta när du är där. Jag funderar på en tropisk destination, kanske Karibien. Lektion 30. Heminredning. Hej John, det låter bra. Vilken typ av konstverk funderar du på? Det är en underbar idé. Det ger en personlig touch till ditt hem. Ja, ett konsekvent tema kan skapa en sammanhållen look. Det låter snyggt. Det måste vara trevligt att visa upp sina äventyr så. Det kommer det definitivt. Konst berättar en historia och förbinder människor. Lektion 31. Diskutera uppsägningskonsekvenser. Hej John, det är ett viktigt ämne. Hur kan vi specificera konsekvenserna? Det är ett bra tillvägagångssätt. Tydliga riktlinjer kan förhindra missförstånd.
Hur är det med eventuella påföljder för förtida uppsägning? Det är vettigt. Det handlar om att skydda båda parter. Definitivt. Det är viktigt att ha en plan på plats för eventuella resultat. Lektion 32. Äventyrsberättelser. Hej John. Uau. Vad hände? Nej då. Lyckades du hitta tillbaka? Det är riktigt smart. Lärde du dig något av erfarenheten? Det är en värdefull lärdom. Vad skulle du göra annorlunda nästa gång? Det är en bra idé. Säkerheten ska alltid komma först i äventyr. Lektion 33. Att övervinna åsikter. Hej John, absolut. Det är viktigt att lita på sitt eget omdöme. Det är ganska vanligt. Hur brukar du hantera det? Det är en bra strategi. Att fokusera på din passion kan hjälpa dig att hålla dig motiverad. Definitivt. Positiv förstärkning kan stärka ditt självförtroende. Det är ett smart tillvägagångssätt. Tillväxt kommer trots allt ofta från feedback. Lektion 34. Variation av träningspass. Hej John, absolut. Det håller saker fräscha och spännande. Du kan prova att lägga till olika typer av övningar, som yoga eller cykling. Styrketräning är fantastiskt, men att lägga till lite konditionsträning kan förbättra din uthållighet. Jag biter min med några veckors mellanrum för att hålla min kropp gissande. Det hjälper verkligen till att förebygga platåer och håller dig motiverad. Lektion 35. Avslappningsritualer. Hej John, samma här. Det är en så avkopplande upplevelse. Det låter underbart. Vad vill du lägga till i ditt bad? Det är bra val. Jag älskar att lägga till lavendel för dess lugnande effekt.
Har du någonsin provat ett bad med ljus och mjuk musik? Vi borde planera en spadag tillsammans snart. Lektion 36. Hitta rätt passform. Hej John, ta dig tid. Att hitta rätt passform är viktigt. Exakt. Vilka stilar funderar du på? Det låter bra. Skräddarsydda kläder kan lyfta din look avsevärt. Om den inte passar perfekt kan vi hitta en annan som gör det. Uthållighet är nyckeln. Du kommer att hitta något som ser fantastiskt ut på dig. Lektion 37. Ta hand om växter. Hej John, det är jättebra. Korrekt vård kan verkligen hjälpa dem att trivas. Absolut. Har du undersökt dina växters specifika behov? Det är smart. Varje växt har sina egna unika preferenser. Exakt. För mycket vatten kan vara lika skadligt som för lite. Du kommer att bli förvånad över hur givande det är att vårda dem. Lektion 38. Beslutsfattande. Hej Johan, jag håller helt med. Att ta sig tid att utvärdera alternativen är avgörande. Ja, jag tror att det leder till bättre resultat på lång sikt. Jag listar ofta för- och nackdelar för att visualisera mina val. Ibland frågar jag vänner eller familj om deras perspektiv. Definitivt. Det hjälper mig att känna mig mer säker i mitt slutliga beslut. Lektion 39. Laga hemlagad lasagne. Hej John, det låter jättegott. Har du något recept i åtanke? Perfekt. Vad behöver vi för att göra det? Låter lätt. Rekommenderar du någon specifik typ av ost? Bra idé. Jag älskar kombinationen av dessa smaker. Absolut. Färsk basilika skulle lyfta rätten. Lektion 40. Att beundra arkitektur.
Hej John, jag delar den känslan. Det är en konstform i sig. Det finns några fantastiska i centrum, bara en kort bilresa bort. Jag beundrar verkligen utformningen av stadshuset. Det är så unikt. De intrikata detaljerna och blandningen av gamla och moderna stilar är fängslande. Exakt. Varje byggnad har sin egen historia och syfte. Lektion 41. Att ta itu med sociala frågor. Hej John, verkligen. Det är viktigt att öka medvetenheten och vidta åtgärder. Absolut. Utbildning och dialog är nyckeln till att främja förståelse. Att vara värd för mötesevenemang och diskussioner kan vara effektivt. Ja, och vi kan också använda sociala medier för att sprida medvetenhet. Tillsammans kan vi göra en betydande inverkan på dessa frågor. Lektion 42.
Lektion 50. Variation av produkter. Hej John. Ja. Du kan hitta nästan allt du behöver där. De har kläder, elektronik, hemvaror och till och med matvaror. Absolut. Det sparar tid när du kan få allt på ett ställe. Ja, speciellt när jag behöver fylla på med nödvändigheter. Du kommer förmodligen att hitta några bra erbjudanden där. Lektion 51. Hitta ett postkontor. Hej John, såklart. Det finns en bara några kvarter bort. Ja, det är på Maple Street, precis nära mataffären. Ja, det är cirka 10 minuters promenad härifrån. Inga problem. Säg till om du behöver något mer. Lektion 52. Hälsosamma val. Hej John, jag håller med. De gör ofta ohälsosamma saker för att förändra hur de ser ut. Självklart ska alla försöka vara friska och fokusera på välmående. Jag prioriterar balanserade måltider och regelbunden träning. Det gör verkligen skillnad i hur vi mår överlag. Absolut. Positiv påverkan kan inspirera till förändring. Lektion 53. Trafikincidenter. Hej John. Ja, jag läste om den händelsen. Det är så tragiskt. Absolut. Tror du att Pinto hade säkerhetsfunktioner? Det är sannolikt sant. Äldre bilar saknar ofta nödvändig säkerhetsteknik. Rätt. Människor måste bli mer medvetna om fordonssäkerhetsreglerna. Definitivt. Det kan minska antalet tragiska incidenter som denna. Lektion 54. Utforska de gotiska kvarteren. Hej John, båda områdena har sin charm, men jag tycker att de gotiska kvarteren är mer levande. Arkitekturen är fantastisk och det finns många kaféer och butiker att utforska.
Exakt. Dessutom är det nära till historiska landmärken. Barcelonas katedral är ett måste att se, tillsammans med de smala gatorna fyllda med karaktär. Det är det verkligen. Du kommer att njuta av varje ögonblick som spenderas där. Lektion 55. Öva färdigheter. Hej John. Jag brukar göra det hemma i ett lugnt utrymme. Ja, definitivt. Det finns färre distraktioner jämfört med offentliga platser. Jag tränar just nu på mina språkkunskaper och några musikinstrument. Jag försöker träna varje dag i minst en timme för att hålla mig konsekvent. Det hjälper verkligen att göra framsteg. Att hitta en rutin kan vara fördelaktigt. Lektion 56. Resa effektivt. Hej John. Jag tror att kollektivtrafiken ofta är den mest effektiva. Exakt. Dessutom slipper du krånglet med parkering. Jag tycker om tåg. De ger ett bekvämt sätt att resa långa sträckor. Tåg kan också vara ganska natursköna. Har du rest någon minnesvärd plats med tåg? Ja, jag tog ett tåg genom bergen en gång. Det var hisnande. Det låter fantastiskt. Jag måste planera en tågresa snart. Du kommer inte ångra det. Det är en underbar upplevelse. Lektion 57. Organisera kläder. Hej Anna, jag har mina kläder hängande i min garderob. Hej John. Det är ett bra sätt att hålla dem organiserade. Alla kläder hängs på galgar. Det sparar utrymme och förhindrar rynkor. Exakt. Jag gör detsamma. Sorterar du dem efter färg eller typ? Jag sorterar dem efter typ. Det gör det lättare att hitta det jag behöver. Det är smart. Jag föredrar att sortera efter färg för en visuellt tilltalande look. Båda metoderna har sina fördelar. Allt handlar om personliga preferenser. Sann. Har du någonsin funderat på att donera kläder du inte bär? Ja, jag planerar att göra det regelbundet för att hålla min garderob hanterbar. Det är en bra idé. Det hjälper andra samtidigt som du slösar bort ditt utrymme. Lektion 58. Att förutse händelser. Hej Anna, är du exalterad inför evenemanget runt klockan 2? Hej John. Ja, jag kan inte vänta. Det låter som väldigt roligt. Perfekt. Vad ser du mest fram emot? Jag ser verkligen fram emot gästtalarna. De är ganska inspirerande. Det är intressant. Jag har hört att de har några fantastiska historier att dela med sig av. Absolut. Det är alltid upplysande att höra olika perspektiv. Jag håller med. Har du varit på liknande evenemang tidigare? Ja,
och de har alla varit berikande upplevelser. Jag är säker på att den här kommer att bli lika bra. Vad mer hoppas du att få se? Jag skulle gärna se några interaktiva sessioner. De gör lärandet mer engagerande. Lektion 59. Att uppleva obehag. Morgon Anna, jag såg hur hon såg ut som om hon försökte få ut en dålig smak ur munnen. Hej John, det låter obehagligt. Vad tror du orsakade det? Jag tänkte att jag skulle bli sjuk om jag var tvungen att smaka något bittert. Definitivt. Beska smaker kan vara ganska avskräckande för många människor. Har du någonsin haft en maträtt som smakat fruktansvärt? Ja, en gång provade jag en rätt som var alldeles för salt, och jag kunde inte avsluta den. Det låter grovt. Jag brukar försöka undvika allt för kryddad mat. Samma här. Jag föredrar rätter som är välbalanserade i smaken. Det är ett bra tillvägagångssätt. Allt handlar om att njuta av måltiden. Absolut. En behaglig smak gör upplevelsen mycket bättre.